Det har varit lite bättre, Stig. Ja, det var det. Från min sida, när det gäller Claes, så är det klart att jag känner en attraktion. Den har inte hunnit utvecklas fullt ut än, men det finns där, absolut. Tack. En liten mysig stuga. Ja, jättemysig, verkligen. Sandra och jag har gett varandra lite blickar. Så det var ju jättemysigt att ha en liten egen dejt tillsammans, så vi kunde umgås själva. Har du sett så fint över Norrköping här borta med solen ligger på? Det är verkligen jättefint. Ja, tycker du är jättemysigt? Tycker du är jättemysigt? Ja, lite. Det känns jättebra att vara här. Gör det? Claes hade väldigt mycket positiva saker att säga om mig. Han tyckte bra om mig och tyckte att jag var en fin person. Och det är klart att det värmer att höra det. Nej, men det är mysigt att avsluta kvällen. Ja, det är det. Ja. Kanon. Jo. Claes tog min hand där när vi stod och pratade. Man blir varm i hela kroppen när det är något sånt som händer. När Sandra la sin hand på min så kände jag att det var lite besvarade känslor. Och det var en helt underbar känsla. Värmen bara kom. Jag tycker om Claes. Jag tycker om honom väldigt mycket. Och jag hoppas ju att det känns likadant för honom.